har inte kunnat sova på hela natten. Någonting på hela natten. Tack, tack. Fick vi sitta bredvid varandra? Ja, nu sitter vi på en shuttlebuss i Philadelphia. Vi har gått av flyget. Klockan är... Vill du säga vad klockan är? Ja, 10 på kvällen. Fast bara 4 här då. Så det är nästan mitt i natten. Men ljust här i USA. Och nu ska vi åka till nästa buss. Eller nästa flyg. Till Kentucky. Sen går det om några timmar. Ja, och jag har en fick sån en natt. Ja. Titta här, flygplan. Ja. Ja, det är kul att flyga. Fast jag fick ingen mat. De hade inga bananer. Nej. Men det gick bra, va? Ja, och nu så ska vi vidare. Vi ses snart igen. Hej då. Hej då. Hej då. No structure, I know. Hej, nu sitter vi och väntar på flygplanet som kommer gå ungefär en och en halv timme till Kentucky. Och det kommer vara ett miniflygplan. Jag tror det står där ute till mig. Det är jättelitet. Ja, nästan inte ens jag har fått plats. Jo, det tror jag. Men det är inte så många rader. Men, och den resan kommer ta ungefär en och en halv timme. Så att, sen är vi framme i Kentucky och då ska vi försöka hitta hotell och grejer inför konventet imorgon. Ja, och jag är lite trött. Ja, man blir ju det. Nu är klockan mycket. Ja. Men du får sova på planet. Ja, det kan jag göra. Mm, bra va? Ja, det är smart. Mm, det kan vi göra. Ja, hej kameran. Nej, men du, vi kör ju dokumentär, du vill säga så. Jo, hej kameran. Fast vi pratar för sig med dem, så det är rätt. Ja, precis. Ja, förlåt. Ja, och det är fint väder. Det verkar vara jättevarmt ute. Faktiskt. Så det kommer bli... Det är säkert 40 grader. Det kändes så när vi gick av planet. Men det är... Härligt att vara här. Jag kommer ut så här långt. Ja. Silla, det är dåligt på det här. Ja. Hej så länge. Jag är aldrig inte där då. Okej, hej då. Hej då. Crazy girl. Okej. Totta håller på att träna engelska också. Det är viktigt att säga. Så att han kan det. När vi ska tävla. Det kan vara bra att kunna. Ska vi se vart vi ska nu då? Jag tror att vi är här borta. Ja, S24. Ja, där ja. Där går vi dit. Ja, kom igen. Thank you. Thank you. Nu är det på gång. Nu går vi in här på flygplanet. Det är jättelitet flygplan. Ja, titta runt. Ja, jättelite. Ja. Det är ganska mysigt. Och nu ska vi flyga ungefär en och en halv timme. Innan vi är framme i Kentucky. Kentucky. Ja. Ja, jag tänkte sova lite nu, så klockan är jättemycket. Ja. Jo, kanske jag. Ja, jag är med. Jag är ju med. Kvart i 12 klockan. Ja. Och sen är det bara kvart i 6.